Jag känner det. Testa dojor här, årets skor. Vad säger du om dem? Nej, men det är som vanligt, så varje år liksom kommer nya skor och man får testa sig fram och se hur det känns liksom. Och det är ändå ganska viktigt tycker jag, att skorna passar in perfekt fötterna och sizen. Det är Puma som Hammarby har avtal med. Vad tycker du om deras modeller? Jag tycker det är jättebra. Jag har spelat hela min karriär med Puma, så jag är jättenöjd och stolt över att få spela med Puma skor och du har lyckats gjort det väldigt bra. Och mina fötter har anpassat sig bara för det, och det känns som att det är det rätt. Och just att Hammarby har haft dem länge också, så att det är ändå bra tycker jag. Hur ska en fotbollssko vara för att passa Kennedy Bakircioglu? De ska sitta tight på mig, de ska inte vara för stora, det ska inte vara skinn över huvud taget för mig, utan det ska vara syntet där den sitter tight och inte blir för stor efter ett tag. Det är jätteviktigt just för mitt tillslag och känslan på bollen, då måste den vara tight. Största nyheten är en sko som heter Power. Som är en ny modell i ett avancerat syntetmaterial som bygger lite grann på barfotarskottet. För att man skjuter hårdast när man är barfota, och denna skon är uppbyggd för att maximera skottet. Samtidigt med en stabil platta här som gör att den är fortfarande bra för foten. Det här är största nyheten för året, med spelare som Balotelli, Fabregas och Royce. Det här är en sko som kom förra året som heter Evo Speed. Finns både i ett fint skinn och även i syntet. En extremt populär sko som då är en grässko i en vanlig runda dobbar. Bra formation. Men även då att den finns som en mixvariant både för syntet och för skinn. Vilket gör att den blir väldigt populär. King är ju Pumas klassiska modell som går tillbaka från Cruyff, Eusebio, Maradona och så vidare. Denna King är naturligtvis en uppdaterad variant av den. En väldigt bra fotbollssko i ett skinn med en rätt bra dubbformation, blandade runda dubbar och även fyrkantiga så att säga. Och just denna Kingen i skinn finns även då som en mixvariant för lite blötare underlag. Vilken sko är populärast här då i Hammarby-truppen? I Hammarby-truppen jag tror jag det kommer att se ut rätt mycket så här. Det är många som är nyfikna på den nya Power. Just att den har den här lite så first impression. Den sitter riktigt bra på foten från första gången man sätter på den. Sen är det många som har trivts jättebra med Evo Speed. Som kommer fortsätta med den i skinn eller syntet. Men det blir mycket av de här färgerna på fötterna i Hammarby år.